sa ju det att det var... Ja, här står vi och snackar konglomeratbolag, småbolag och tillväxt. Du tittar på EFN Börslunch. Det är onsdag den 5 juni och vi fortsätter vår svit här på Norra Latin i Stockholm där Handelsbanken anordnar small- och midcap-seminarier. Idag har vi sett igår, rättare sagt, så såg vi en kraftig återhämtning i USA på marknaden. Den var inte lika kraftig på Stockholmsbörsen, men det är upp lite grann i alla fall. Och bland nyheterna märks Clas Ohlsons rapport. Clas Ohlson verkar äntligen få försäljningen i rätt riktning. Ja, det ska bli riktigt kul att prata om dagens händelse här idag och också få diskutera bolagen som har varit här och pratat på Norra Latin. Och Jon Hyltner, du har varit här och lyssnat, så det ska bli spännande att höra dina reflektioner. Mm. Vi har också med oss Gustav von Sivers, varmt välkommen. Men framförallt så har vi Kristina Villgård här och du är vd för AdLife. Varmt välkommen. Du har också presenterat här idag. Nej, jag presenterade igår jag var ändå här idag för jag fick träffa lite fler investerare idag. Du kan väl berätta lite om bolaget för de som inte var på presentationen igår. Ja, precis. AdLife, vi är ju då en aktör inom life science, ungefär som namnet heter. Ni pratade igår om konglomerat och ibland vill ni, förlåt, ni nog kalla oss ett konglomerat just inom life science. Vi är en aktör som säljer produkter, lösningar, service, support till sjukvårdssystemet, till forskare, framförallt i Norden men även sedan december i södra och centraleuropa. Förvärvsbolag kanske är ett finare namn än konglomerat, ja, jag vet inte. Hur ofta köper ni bolag ungefär? Hur ofta? Vi har, sen vi blev noterade för ungefär 3 år sedan har vi gjort ungefär 12 förvärv. Jag vill berätta lite om den manövern. Ni är ju en del av AdTech, en större grupp, men knoppades av. Varför var det viktigt och hur har det gått? Ja, vi knoppades av då 2016. En av anledningarna var ju att vi såg att den här verksamheten skiljer sig rätt så mycket från övrig del av AdTech. Och man ville liksom jobba vidare inom life science, attrahera fler förvärv. Vilket vi ser att det är ju resan vi har gjort. Vi har fått fler förvärv att göra i marknaden och det har varit positivt. Så fler onoterade bolag blir medvetna om att ni finns, ja, och kommer att bli uppköpta helt enkelt? Absolut, så är det. Och sen var det också en tanke att se att investerarna skulle få kanske någon typ av benefit av att vi var ett life science-bolag. Det är lite mer värdering på det än industribolag. Så det var många delar att attrahera och tydliggöra vårt marknadserbjudande. Vi ser också en del som handlar om att attrahera nya leverantörer. För vi är ju framförallt en distributör i marknaden som säljer andras produkter i de marknader där vi finns. Så är det mer färdiga läkemedelsbolag eller biotechbolag ni köper eller är det forskningsbolag också? Eller hur ser ett typiskt förvärvsbolag är inte ett läkemedelsbolag och det är inte ett forskningsbolag heller, utan det är faktiskt ett bolag som säljer medicinteknisk utrustning. Det kan vara inom diagnostik eller de kan sälja olika forskningsinstrument till forskare då, typiskt. Och annars är det allting som du kan egentligen se på ett sjukhus. Det är allt från instrument vid operationer till enklare sårvård och andra instrumenteringar. Vi har ju två förvärvsbolagsälskare här. Vill ni slänga in någon fråga? Ja, men en grundbult i många av de här förvärvande bolagen är ju ett decentraliserat styre så att man inte stör det man förvärvar så mycket. Och så, jag noterar nu när ni köpte det här ganska stora förvärvet i slutet på förra året, Biomedica. Ni nämner integration och ni nämner försäljningssynergier och liknande. Mm. Är det här en liten förändring i strategi eller en liten tweak? Eller vad har vi att vänta här? En liten tweak kanske. Förändringen av strategi, det är inte den modellen vi driver. Det vi såg mycket i det förvärvet, förutom att komma åt intressanta marknader, så handlade det faktiskt om att knyta gemensamma leverantörer till oss tajtare. För många leverantörer de satt på i Österrike och de andra länderna sitter vi också på i Norden, så vi blir en starkare partner till de här leverantörerna. Men det fanns också en möjlighet att börja sälja varandras produkter i de olika marknaderna. Så att om du vill kalla det säljsynergi eller cross-selling eller vad som helst, så är det ju självklart det vi försöker uppnå. Men de fortsätter att vara ett decentraliserat bolag och de heter Biomedica och de drivs från de säten de varit innan och vi styr dem precis som alla andra bolag i vår koncern. Okay. Nej, men jag får ju verkligen gratulera aktieägarna både i AdTech och AdLife då, som har hållit kvar efter den här avknoppningen. Det var en fantastisk resa och just det här att börsen ser er som självstående, inte bara de som vill bli uppköpta av er utan även börsen tittar på er självstående. Ni har ju fått en fantastiskt fin värdering också. Så att, du sa förut vad ni var värda tillsammans idag jämfört med då. Idag är väl värdet 22-23 miljarder, men för att titta, jag har inte sista aktiekurserna i huvudet.
men vid noteringstillfället var det 8 miljarder. Så att det är klart det har varit en fin resa på 3 år. Du var inne på att prata marknaden lite här innan. Mm. Är det Österrike som är er hetaste marknad just nu? Eller vilka marknader är intressanta? Mm. Alltså Norden är ju där vår hemmamarknad. Det är där vi har funnits sedan 40-talet när vår verksamhet egentligen startade. Och jag tycker Norden är en fantastiskt bra marknad. Vi satsar väldigt mycket på sjuk, hälsovård och forskning. Och det fortsätter att vara vår hemmamarknad. Men genom steget vi gjorde att köpa Biomedica så har också Centraleuropa och Östeuropa blivit nya marknader. Och där är just Österrike den för oss största marknaden. Den är väldigt lik den svenska marknaden och sättet att göra affärer är väldigt lik. Så att det är en marknad som vi satsar på mycket nu framöver. En fantastisk resa som fortsätter i Österrike alltså. Tack så mycket Kristina Wilgård, vad roligt att ha dig här. Vi andra ska fortsätta prata lite mer om de andra förvärvsbolagen. Gustav, du har med dig en graf som har tittat lite grann på värderingarna, hur de skiljer sig åt. Ja, och takeaway i det här chartet, det är då högre omsättning, högre värdering. Om man ser ner i vänstra hörnet så ser man ändå Duroc och Velotto, två relativt okända förvärvarbolag. Det ena då Duroc är Peter Gyllenhammar, gammal börslegend, huvudägare i. Och där har vi P/E-tal på 10, 11, 12. Och i andra ändan av diagrammet då, där har vi till exempel Indutrade, vi har Adtech, vi har Nibe. Så det, min enkla idé är med det här att om man... Det verkar alltså som, och jag pratade om det tidigare, att ju större omsättning har ju mer bevisat track record du får, desto högre värdering får du. Så att om du tror att Volati och Duroc eller ett annat bolag kan hitta till exempel Sano som jag kommer återkomma till, fortsätter att lyckas med sina förvärv och får det bevisat så får du både en vinsttillväxt per aktie och du får också en uppvärdering av bolaget på multipel. Vad tycker du? Du gillar ju Lifco Indutrade, om jag minns rätt, de här lite större som redan har bevisat. Ja. Hur ser du på en sån här omvärderingsstrategi? Om man lyckas så blir det en omvärdering. Mm. Om man lyckas regelbundet öka vinsten med 10-15% per år som många av de här bolagen har gjort, som är stora och har högre multiplar idag. Sen återstår det ju att se då om de här andra som är lite mindre kommer göra det. Så därav den lägre multiplen också, för det är en helt annan osäkerhet om deras modeller fungerar, precis som Gustav sa. Men lyckas man hitta dem tidigt så har man ju en fantastisk utveckling i många år framåt. Kan man pressa dig på den favoritsektorn? Just nu så tycker jag att Indutrade Adtech ser väldigt intressant ut. Men och vad är risken i de här typen av bolagen då? Om de inte lyckas ta hand om förvärvade bolagen, är inte det en risk? En jätterisk. Och det är väl därför många också väljer att investera i bolag med lite högre multiplar som har bevisat att de klarar av det. Och som många av de här bolagen gör, Adtech, Indutrade, Lifco med flera, de låter bolagen som de köper vara rätt fristående. Så man går inte in och ändrar så mycket och då blir risken i själva förvärvsprocessen mycket lägre också. Jämfört med när vanliga industriella bolag köper och sen så stuvar man om i management, man ska slå ihop enheter med något befintligt och det blir en helt annan operationell risk. Sen kan man ju tillägga, vi tar det till exempel, att de gjorde en mängd förvärv förra året, jag vet inte om det var 10 eller 12 eller 13, men och så att om de omsätter 10-11 miljarder och det största förvärvet är 200-300 miljoner eller några är nere på 40-30 miljoner, då blir den specifika risken att just det där misslyckas inte så stor. Och sen så lägger man in det under en existerande liksom avdelning eller område som redan har strukturer och uppföljningsprocesser, för att hålla reda på vad de gör. Så att på det sättet är ändå risken lite mindre om det är många små förvärv, tycker jag i alla fall. Men så då är... Det största anledningen till de här förvärven är inte synergier då, utan det är att skapa mer värde och få en högre värdering, eller? Absolut. Ja. Du nämnde Sano lite tidigare. Sano har ju varit lite av en dog i sammanhanget, får man väl säga. Han har haft ett svagt år. Varför ska det vända nu? Sano hade ett dåligt 2017 och halvvägs in i 2018. Jag tycker att det ser bättre ut nu. Jag var ju här för 3 år sedan och tänkte då att om de fortsätter på den här förvärvsrundan, de är väldigt skickliga förvärvare, Sano och Jönköping alltså, så var min bedömning då att de kunde få 40 kronor per aktie och så småningom om 5-7 ligger 700 kronor. Nu har de nått i år till ungefär 30 kronor och kursen motsvarar 500. Det har varit en split, vill jag säga, till alla tittare här, så att vi ska dela allt med två. Så att vinsten i år kanske kan bli 14-15 kronor. Och de har börjat den här uppvärderingsresan som man också såg i diagrammet. De är inte riktigt längst ner i hörnen.
Så att, och de är också ganska låg risk, för hälften av deras försäljning går till förpackningsindustrin, livsmedelsindustri, transportband, fyllningsgrejer och sånt. Tetra Pak är en kund till exempel. När vi snackar omställningar, resor mot tillväxt, Claes Olsson kom ju med rapport i morse. Du har kollat lite grann på den. Ja, jag tittade på den, och Lotta Lyro, hon har ju ett jättestort arbete, enorma kostnadsbesparingsprogram. På helåret så är omsättningen i princip oförändrad, alltså lätt upp någon procent kanske i deras existerande butiksnät. Men de jobbar på hårt, och det jag tycker är bra i rapporten, det är att bruttomarginalen är klart bättre. Och det tycker jag är imponerande med tanke på hur svag svenska kronor är. De köper mycket i Asien och utländsk valuta, och säljer då i Norden. Så att jag tycker det är bra. Sen har de det här sparprogrammet som jag nämnde. De stänger ju Tyskland och UK, det är inget nytt med det, och det ska också spara pengar åt dem. Tittar man i marknaden på konsensusprognoserna så är de på väg mot kanske 7 kronor i aktie, vinst per aktie, 7 kronor om några år. De ligger i 89 här på morgonen, så de har hämtat sig lite grann från botten. Så att, ja, det är bara ganska lycka till. Det, vi håller tummarna. Ja, det är verkligen. Vi stannar i Dalarna. Gränges. Ja. Gränges och Veoneer har snackat här igår, om jag minns rätt. Båda har fått storstryk på grund av fordonsoro på marknaden. Ja. Vad har du för takeaways? Ja, nej, men jag lyssnade på dem igår. Jätteintressant. Och de är lite olika delar av fordonsindustrin. Men det är ju uppenbart att industrin i sig har det tufft nu. Prognoserna för produktionen går ner. Och tar man då för Veoneers del och börjar där istället, så det blir en utmaning. För de har ju en kassaflödesgenererande del av sin business som ska finansiera sin utveckling för mot självkörande bilar framförallt och annan teknik. Men den kommer ju långt fram med tiden. Ja. Men jag tänker Veoneer, för de fick ju lite förtroendetörn där när kassan inte räckte till och de har tvungit till nya pengar. Igår då, när de pratade, hur frågasätter investerarna det här? Det som kommer fram är att de skär ju ner på sin R&D-budget nu för att hålla kassaflödet, stoppa utflödet under en period för att kassan ska räcka. Tills att de här ordrarna som de ska börja leverera på ger kassaflöde. Det är jättesvår dynamik att räkna på, för även när man rampar upp produktionen av ordrar så drar ju det kassaflöde initialt. Så du behöver ju nå en viss mognad i leveransen innan det blir bra kassaflöden. Samtidigt en jättemöjlighet, om de tar den marknaden så kommer den bli stor. Men om man vänder till Gränges då. Mycket av problematiken är ju omställningen till elbilar. Och det är det som gör att delvis att produktionen går ner nu. För konsumenten vet inte vilken bil de ska köpa. De väntar antagligen tills det kommer en bra elbil till ett bra pris. Men när man pratar med Gränges då, så de är inne på, jag tror han sa 25 stora plattformar hos de stora biltillverkarna som de håller på att utveckla nu. Och det är väldigt tydligt att väldigt många av dem är full EV-bil. Och där är det intressant, nytt från Gränges då, som var nytt för mig, det är att kylfunktionen till batterierna. Tidigare år så har man trott att det skulle bli en luftkylning, vilket kräver en simplare aluminium. Men nu verkar standarden bli att man har vätskekylning i den här värmeväxlaren som kyler batteriet. Och då kan Gränges leverera dyrare grejer. Och Gränges hävdar ju då att då blir det 40% högre volymer för dem. Och om det är ett komplext material, då kommer inte priserna vara sämre. Så EBIT per ton på den volymen bör vara rätt bra. För Gränges har ju flaggat för en avmattning. Hur redo är de att ställa om sig om det kommer en lägre efterfrågan? Gränges klarar sig rätt bra rent kassaflödesmässigt. De har ju också en stor del mot ventilation och luftkonditionering som håller. Så de har inte alls samma problematik som ett Veoneer har till exempel. Du följer Gränges också? Ja, jag gillar Gränges. Sa han någonting om den här uppstartna fabriken i Amerika och hur efterfrågan andra halvåret, som förut väntade man att bilförsäljning skulle öka andra halvåret? Pratar han om fabriken och bilförsäljning? De nämnde ju de nya fabrikerna, Huntington bland annat, och att den kapaciteten som de kommer få ut nu, eller starta upp, jag tror andra halvan i år om jag kommer ihåg rätt. Där har de ju kontrakterade order redan. Mm. Så det är helt fullt bokat. Ja. Så de var ju väldigt positiva till det. Så det är intressant. Bilförsäljningen som förut pekade upp andra halvåret, har de vänt ner nu? Ja, nej, men alla de indikatorerna har ju blivit sämre under året, tyvärr. Och det som man kan vara orolig för, om man ska vända något negativt, är att
när tullsituationen positivt i deras USA-verksamhet, för det stoppar aluminiumimport från Kina. Men det aluminiumet som då skulle gå från Kina till USA hamnar ju i Kina istället. Där har de ju också en stor verksamhet. Då finns det ju risk att den kinesiska fabriken utsätts av större konkurrens. Aluminium som annars skulle gått till USA. Så det här på kort sikt är en svår dynamik, men väldigt intressant uppsida. De här nya elbilsmodellerna kommer när de får mer aluminium i en elbil jämfört med en vanlig bensinbil. Det är spännande. Vi kan växla över till en enkel dynamik, nämligen ÅF och Sweco. De går som tåget. Ja. Allt är förlåtet. Den här pöjrig-oron vi såg i ÅF-aktien är bortblåst nu, eller? Ja, det får man ju säga, i och med att värderingen har ju kommit upp till en helt okej nivå för ÅF. De har ju presenterat en tydlig roadmap för vad de vill göra med interaktionen och visa på att interaktionen går väldigt bra. Framförallt senaste kvartalet så lyfter de fram att deras besparingar går ju betydligt snabbare än väntat. Bara på inte ens ett helt kvartal som de har haft på sig att jobba med det. Så nej, jag tycker det ser jätteintressant ut. Och det som både Svek och ÅF trycker på, så jag tycker man hör från nästan alla inom konsultbranschen, även IT-konsulterna till viss del, är att de största spelarna har lättare att attrahera bra personal. Och unga på marknaden idag, det är jätteviktigt att man ser en tydlig karriärsväg inom bolaget, att det är komplexa, roliga projekt att jobba med. Så det är inte bara lönen, hävdar de. Och jag tror det ligger mycket i det. Gustav, vill du Sweco? Ja, jag följer inte Sweco ångpannan, men jag tycker att det är ändå värt att tänka på att det är ganska komplicerade saker de håller på med. Alltså det är inte så många att välja på när de har den här typen av projekt och du letar för någon som kan hjälpa dig. Så jag tror att det är fina bolag, välskötta bolag. Och rekordkvartal för Sweco. Ja, men de har levererat jättebra. Men jag tycker värt att poängtera, både ÅF och Sweco har ju väldigt fin organisk tillväxt. Och lyckas också att de har bra nettorekryteringar, vilket är en jätteviktig siffra. För det är ny personal som främst driver organisk tillväxt. Och med organisk tillväxt, eftersom de inte binder något kapital, så blir det väldigt bra kassaflöden som de sen kan då förvärva bolag med. Och likt de här förvärvande konglomeratbolagen vi har pratat om, så Sweco och ÅF, det är deras huvudspår, fortsätta förvärva till ja. Två härliga compounder-aktier som bara kan ligga och ticka i portföljen. Hörrni, vi ska kasta oss över den här fina jordgubbsskålen som Gustav hade med sig. Vi ska också kasta oss över fortsatta seminarier och dragningar i eftermiddagen. Vi på EFN kommer även att lägga ut separata vd-intervjuer hela dagen lång. Så kolla in dem på sajten, separata stycken. Vi tar ledigt imorgon, det är nationaldag, då ska vi äta ännu mera jordgubbar. Men sen är vi tillbaka på fredag och då kommer ingen mindre än Victoria Silvstedt och Joe Tracy att gästa Börslunch studio. Häng med oss då. Ja. Glad nationaldag får vi säga och tack så mycket för idag. Tack.